شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒዕኩም هيسن جز فشاملين جز فريد بارمير كنت كل ጊዜ ንጎንጎን መጽኩም ዝበለጸ ቃል ንድበለጸ መዓልት ድብል ፕሮግራም ሳውና ሲምሎም ድማ መጽና ኣለና och idag har vi kommit med det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen. ሎም እንድካፈሎ ቃል ዝደለኹሞ ብንጹር አቅርቦ ድብል och dagens ord är lägg fram er önskemål i tydlighet. ብዙሕ ጊዜ ገለገለ ጸሎትና መልስ ዘይንረኽበሎም እቲ ጸሎት ብንጹር ስለደይና አቅርቦይ Oftast när vi inte finner svar till våra bön det är för att vi har inte lagt fram det väl tydligt. ስለዚህ ኣብ ጸሎት ትጽልይ ነገር ብንጹር መቅራብ በጣም ኢምፖርታንት እዩ Så när man kommer in i bönen att lägga fram bönen i tydlighet är en viktig sak. መጽሐፍ ቅዱስ ፊልጵ ምዕራፍ 4:6 I Filipperbrevet kapitel 4 vers 6. ድሌትኩም ዘበለስ በጸሎትን ልማኖን ምስናይ ምስጋና ኣብ አምላክ ይፈለጥ እንበር በገለኳ አይተጨነቁ Det står, bekymra er inte för något, utan låt Gud få veta alla era önskningar genom bön och åkallan med tacksägelse. ኢሲ ድሌትኩም ዘበለስ በጸሎትን ልማኖን ምስናይ ምስጋና አቅድመ አምላክ ይፈለጥ ይል Det står, låt Gud få veta alla era önskningar genom bön och åkallan. ስለዚህ ንድሌትካ አቅድመ አምላክ በጸሎት ከተፍልጦ ወለኻ እዚ ጸሎት እዚ እንታይ ዓይነት ጸሎት እንድሕሪልኩምኒ እቲ ትጽልዩ ብንጹር ዝኾነ መንገድ ከተቀርቦ ማለት እዩ Så när man vill få sina önskningar frambärda inför Gud, enda sätt att kunna göra det är när man lägger fram det i tydlighet i bön. ንኣብነት እንተ ደኣ ናይ ፋይናንሻል ጸሎት ትጽልለኻ ገንዘብ እንድሕር ትደልለኻ ኾንካ ክንደይ ገንዘብ ይኸደልልለኻ Så exempelvis om du ber ekonomisk bön där du behöver försörjning i pengarmässigt så behöver du be om vilken summa du ber om. እንተ ደኣ ቤተ ክርስቲያንካ ከዓቢ ትደል እንድሕር ኣለኻ ኾንካ ክንደይ ሰባት እዮም ደለውኻ ናብ ክንደይ ሰብ ክትዓቢ ትደልለኻ Exempelvis om det är församling du har och du vill att den ska växa, hur många personer är det du vill att den ska växa till, vad är det du siktar för? ስለዚህ ገለገለ ጸሎት መታን ከም ዝተቀበልናዮም በትክክል ግንፈልጥ መጀመርታ ብንጹርቶም ጸሎት ከቀርቡሎም Så vissa bön även för att vi själva ska få veta att vi har fått tagit emot svaret, vi behöver veta i tydlighet vad är det vi ber för. ስለዚህ ቅድም ስለ ሓደ ነገር ምጽላይኩም ስለተ ነገር መጀመርታ ንጹር ድሌትኩም እንታይ ምዃኑ ፍለጡ Så innan man går in i bönen först behöver vi ta reda på vad är det vi specifikt är ute efter. ድሓር ብንጹር ድሌትኩም ምስፈለጥኩም ብጸሎት አቅርቦ Då när ni vet det helt tydligt vad är det ni söker efter, ta fram det i bön. ቀጽልኩም ድማ በምስጋና ተቀበሉ ነትመልሲ Och i fortsättningen ta emot det med tacksägelse. ስለዚህ እቲ ድሌትኩም እንድሕር ብንጹር አቅርብኩም ወለኹም ኮንኩም ክምለስ ኮለኻ ብንጹር ካኽርድኦኩም Så när ni lägger fram det väldigt tydligt i bönen så kommer ni få svaret också väldigt tydligt. እንድሕር ብንጹር ደይ ትጽልይ ሰብ እንድሕር ኮንካ ግን ወላ መልስ ተመሊሱ ከማን አይክርድአካኒ ማለት እዩ Men om man inte ber tydligt så ibland när vi får svaret så kan vi missa det här också. ስለዚህ ኩሉ ጊዜ ብንጹር ጉዳይና አቅርብ እግዚአብሔር መቅራብ ክንላመድ ኣለና Så låt oss alltid träna på att lägga fram alla våra önskningar i tydlighet inför Gud. ለውጥ እንድሕር ትደልለኹም አበይናይ ቦታና ህይወትኩም ይኹም ለውጥ ትደልዩ ዘለኹም Så om ni vill se förändring i era liv, i vilken område är det ni vill se förändring? እንታይ ዓይነት ለውጥ ይኹም ትደልዩ ዘለኹም Vilken sorts förändring är det ni är ute efter? ይኹም ስለዚህ ከምዚ ጌርና ንጸሎትና ብንጹር ዝኾነ መንገድ ነቅርቦ Och det är på det här sättet vi kan lägga fram vår bön i tydlighet. በእምነት ካሽዕነት መልስ እንቀበሉ Och låt oss då genom tro ta emot svaret för bönen. ስለዚህ በጸሎትን ልማኖን ምስናይ ምስጋና ይደብል Och det är därför det står genom bön och åkallan med tacksägelse. እንድሕር ምስናይ ምስጋና ኢሉ ኦሬዲ ኣብ መቀባል ናይ ተጸሎት በጽሕካ ኣለኻ በእምነት ማለት እዩ Så om det står med tacksägelse betyder det att man har kommit till att ta emot svaret genom tacksamhet av tro. አምላክ ይደልዩ ንግደልየ ነገር ብንጹር ክንዛረብ Gud älskar när vi talar i tydlighet. እግዚአብሔር ካመለስ እዩ Och Herren svarar. ንስኹም ብሉጻትን ብሩኻትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare.